Kamben kommer då från ryggpartiet och sitter under kotlettraden här. Det här är då helt enkelt kotbenen som blir över när man styckat ut kotlettraden. Så det har absolut ingenting att göra med babies i det amerikanska baby back ribs. Det är alltså inga små kultingar, utan små, fina, korta revben som är goda i kött. Lite mindre än spare ribs kan man säga, men möra, smakrika och lätta att tillreda. Det är oftast de här man ser i butik som då är förtillagade och säljs med en glaze. Om jag inte köper de här i butik så vidare utan vill tillaga dem själv, så skulle jag antingen grilla dem eller ugnsbaka eller givetvis barbecue. Och då skulle jag bara ha någon god rub med salt, peppar, kanske lite paprika, vitlök. Låta dem gå klart och sen avsluta med en glaze. Vill ni laborera ytterligare så testa olika träslag när ni röker. Till exempel ek eller körsbär eller hickory, så kommer ni få en helt annan upplevelse av revbenen.